Jag ska bestämma period och amplitud. Och period och amplitud, det bestämmer jag ur funktionen. Så jag börjar med amplituden. Det är detsamma som siffran som står här före sinus. Så amplituden, den är 4. Sedan har vi då perioden. Så där. Då är det så här att den här funktionen kan jag skriva om som y är lika med 4 sinus en tredjedel gånger x. Så då tar jag siffran här och jag tar 360. Delat med den här siffran då, 360 grader, delat med en genom 3. Det vill säga 360 grader multiplicerat med 3. Och då får jag det till 6 gånger 3, det är 18. Och 3 gånger 3, det är 9, så det blir 10,80 här då. Så perioden är 1080 grader.